Jävlar, vi researcher 6 stycken samtidigt. I love 6. Det finns bara ett sätt att rädda demokratin i världen, och det är att ta bort den helt och hållet. Lyssna på mig, jag kan inte ens se vad jag heter. Ni vet, folk blir ju lite blinda och sätter på sig svarta glasögon. Han tänkte, om jag inte ska vara blind kan jag lika gärna vara blind. Det värsta är att han har suttit på ett demenssjukhus de närmaste 17 åren och pratat med en vägg, fast att han tror att han leder ett land. Nu är det jag som leder landet här då, och ibland så ger vi faktiskt en tutti-frutti-rulle så han blir jätteglad där inne, men it's a pretty sad story. Som ni ser så har med trasans fantastiskt demokrativänlig politik så har vi gjort landet 100% odemokratiskt. Eller, vi hävde i alla fall att vi är lite demokrati, men den som sen faktiskt frågar om vi verkligen är, den försvinner ju bara från jordens existens väldigt tyst. Så det är väldigt bra sätt. 100% av rösterna. Som ni ser är 100% av alla röster. Det är jättevanligt. Men i Tyskland, de har upp, ja, 40 60 60. Ja, det är väldigt vanligt med 100% i USA. Det enda sätt att rädda demokratin är att ta bort den helt och hållet och döda alla andra runt omkring. De behövde nog dö ändå, ska ni att se ifall ni kollar tillbaka i historieböcker 100 år. Världsledaren är allting som heter med utveckling och forskning att göra, som är så att du kommer få kramp i fingrarna om du håller på med den här dreten. Vi har ju faktiskt börjat producera marines på tanke på att vi kommer att bomba ganska mycket på andra landområden här i världen. Och det är ju framförallt för att de förtjänar att bli bombade på. Men vi skulle faktiskt kunna se till att vi får ordentliga support equipments. Men vi har ju faktiskt den här fantastiska rabatten då. Och jag menar, sist gången vi utnyttjade den, ja du, då var det fan halleluja mamma. Rocket technology. Jag tror att vi tar den här computer machine på jämre 5% rabatt. Ja, vi kanske sparar in en sammanlagt en 5% rabatt i alla fall. Kommer spara in i längden mer än 246 dagar. Det är ju någonting vi i alla fall vet. Vad är det här? John von Neumann och Colt. Ja, det är bra. Colt, det är bra vapen. Jag vet att ni inte har något jobb, men ni kan fortsätta vara arbetslösa. Ni har inte köpt arbetsförsäkran. Goddammit, you fucking idiots. Deutsch mitten Afrika. Någonting jag märkte här. Det är Hermann Göring som sitter där. Jag vill inte riktigt veta hur, vart och vem som gjorde att det där utspelade sig. Men det hände, och vi lät det hända. Vad säger ni? Yes, kan ni ställa mer vid Mexiko? Vi vet ju att vi sitter och väntar på att de ska öka den lilla world tension en nanopartikel till, så att vi ska kunna expandera vår alternativa demokrati. Och vår fantastiska ledare som sitter inlåst på ett ålderdomshem och inte ens vet vad han heter och vad han gör. Helt underbart, för det är inte så att jag styr allting och bara använder han som en offerkofta här och skyller allting dåligt på. Nej, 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 det skulle jag aldrig göra. Demokratiska tras som bara vill att folk ska ha det för jävligt bra. Nej, jag förstår inte ens vad ni pratar om. Det börjar bli faktiskt värt att sätta igång de här industrierna. Det betyder att vi måste börja limma ihop de här nya vapnen. Men vi får ju en armored spearhead i alla fall. Och det lever ju jättebra. Jag menar, vi har ju faktiskt stability på grund av very high party popularity. Förresten, på något annat så ska ni avrättas för att ni är en samhällsbelastning. Profits from the legation cities. Jag antar att det här är de här direten i Kina. Oavsett vad det är, I don't fucking know what it is. Jag vet bara att vi har det och att vi tjänar pengar på det. Sen är det användbart överhuvudtaget. Great New England Hurricane. Nej, det betyder mer industri. Motorized effort, army efforts. Nej, what? Vadå motorized? Hur kommer det sig att vi skippade en här? Det är kanske därför att vi redan har researchat den. Ah, thinking face. Oh, vi skulle kunna göra mechanized special forces. Inte för att Ina faction. Jo, här, vi kommer aldrig vara en faction, så vi skiter i alla fall sen där. Arméfabriken rullar redan bra som det är. Det är om vi skulle dra upp den här jävla banditen. Jo, det blir nog jättebra på grund av att det är det som ger en så jävla krafttag i militärutvecklingen. Så vi får göra en bättre sån här kaboom. New artillery refers to large caliber weapons such as cannon, howitzers and operated by crews which can produce multiple bla bla bla, spränga hörl i bak, och vi kan sen senare gömma oss i det specifika bakhörlet. Ja, ni lärde ju aldrig det här. Jag börjar alltid grönna om jag inte ska ta det här, men det finns ett sätt man gör en mest optimal, och det är att standardisera allting. Du är sjuk! Ja, då ska du få medicin. Ja, men det är ju inte ens rätt medicin, det är ju ingen skillnad. Alla får samma medicin, för det är billigare så. Jag vet att vissa kommer dö av att de kanske inte får rätt medicin, men det blir billigare, det är alltid bra att standardisera. Det står vi hårt för här med våra försäkringsbolag. 300 dagar, vi får nog hiva upp det här. Jag menar, vi har ju ett signal kommer nu. Men då utnyttjar vi den där rabatten, och den ska vi ha på annan skit.
Så jag antar att ett fint hospital och sån här rätt skulle vara i sin rätt att sätta igång. Har vi ens igång en stridsvagnsproduktion? Inte lika mycket som vi har infanteri, men ja, vikingbåt produceras alldeles för långsamt. Hur många har vi satt in här på vikingbåten? Värst att vi ska renovera all vår infanteri, men vi tar det vi får först. Mycket bra utbildningsreform. Militär. En effekt som egentligen inte är användbar överhuvudtaget. Everything's going just dandy now, isn't it? Yes, ah, ja, det är bra att ni håller med. Det är ju Mexico vi vill hoppa på framförallt först på tanke på att de förtjänar att bli påhoppade. Hur ser ni ut med resurser här? Ni har ingen brist eller en sån här dret här nu, för då måste jag döda er. Vi har en liten bottleneck här, men vi ligger jävligt bra till med resurser. Well, that's pretty good. Vi har ju fortfarande kvar rabatten för alla de här grejerna. Helt perfekt för tankoffensiven som vi inte ens har existerade för tillfället. Men en dag så kommer det nog lösa sig. Ja, vi producerar till och med flygjoller. Jo, det är ju bara stridsvagn vi kommer att producera. Det är helt perfekt, hoppas vi bygger tillräckligt. Men bygger vi inte tillräckligt. Ja, whatever. Så, vad säger ni, Mr. Mexico? Vill ni bli brutalt misshandlade? Ja, han ser ut att vara lite smygillande av misshandling. Ja, jag ska få mig en liten smäll senare än sedan han håller in sitt skelett. Republican Guard, det behöver ni för fan. Inte där inne, ni ska inte få leva länge. Och ni är inte ens med i en faction. Perfekt, kan ni skapa konflikter? Tyskland, jag tror det här var era... Vänta, jag märkte nyss att Luxemburg existerar ju inte vid det här tillfället. Oh, nu ska vi ha Thompson då. Det blir en bra renovering på hela armén. Nah, whatever. Jag antar att vi kan börja med våra nya åk då. Nej, aldrig, fortfarande för många år före. Men inte de här, bra, då kan vi gräva ner oss och lösa som att ingenting händer. Hur många vanliga vapenproduktioner har vi så? Där har vi en i alla fall. Från 130 varje dag till 33. Ja, men det är en bra uppgradering. Jag håller den inte med, jag gillar att det är tom som när andra basic har gjort det. Ett automatiskt magasin, semi-automatiskt är det troligtvis. Skulle kunna öka konskriptet, men... Jävlar vad mycket folk vi får ut bara för den där 5% boosten. Det är sånt där hedligt att få ut extra med människor där du dör. Här är ju grejen, we don't fucking care about de här ministra och stabiliteten, vad är den ens värd att öka på tanke på att vi kommer att hålla på med en massa annat. Vi sänker ju consumer goods factors, men de är så otroligt få så vi behöver inte ens bry oss om våra hjärnceller. Vi skulle kunna göra en industrikompany här. Eller, construction speed, what the fuck. Jag gillar att det står expert på de här skiten då. Synthetic oil, det kan vi skita i. Elektronik och elektronik. Eller industri såna här. Fast lite mindre. Nej, det här är den enda som är industri. Och så kunde vi bygga fabriker mycket snabbare. I mean, industri är ju mycket bättre än elektroniken. Så hell yeah, that's a good investment right there. Vad säger du? Kan ni inte börja göra världskrig? Det är ju för fan er naturbegåvning här i Tyskland. God fucking damn it. Bra relations har ni också. Hur kommer det sig att det aldrig blir konflikter när det inte löner mig? Och jag är fortfarande förvånad att det blev Sovjet här den här gången. Mycket fascinerande. Japanese Empire declares war on Soviet Union! Oh, Japanese Empire! Oh, led by young men with small mustache. Nu har du been there before hang with me. Infantry weapon, I guess it would be a good deal. Nu blir jag lite nyfiken här. Nepal! Ja, det är som jag trodde. Ni är i krig med Danmark. Precis historiskt korrekt. Åh, era jävla danskjävler. Kom jag ge mig min 25% här nu så jag får riktigt ta ut mig sexuellt. Fan, det står ju massa infanteri. Vi har en bandvagn igång. Bra, ställer vi med Heko. För det är den som kommer vara törligast att ta oss fram i. Jag hatar att den visar siffran där uppe fast ni är här nere. Ja just det, ni sitter och tränar. Det är därför ni har dåligt sån där tjuta flöjtas. Hade varit roligt att hoppa på MT och förstöra den här fantastiska demokratiska ovanligt deviantart-aktiga nationen. Är det här kungafamiljen gömmer sig faktiskt? Ja, det är ju Edward. Så det borde vara här inne. De basically told fuck this place. Oswald mostly. Vad är det här? A minister supports his ideology. Va? En människa som är fritänkande? Han ska försvinna. Så ja. Vi kan ju inte ha skadliga saker som egna tankar i det här landet. Det finns en tanke och det är min tank. I stridsvagnen som heter demokrati. Med diktatur. Konvojerna har vi fan inte drömt igång riktigt mycket. Vi måste komma ihåg den viktigaste planen av alla. Och det är att vi ska attackera Honolulu. Som det är väldigt känt heter. Och ta tillbaka våra jävla stater. Jag svär 100 miljoner kvadratmillimeter på att... Jo, titta, foreign claims. Det betyder att vi egentligen skulle kunna starta krig, va? Va? Får vi inte attackera? Jag trodde ju att vi hade claims. Ja, tusk. Vad blir det med dagens armé?
Yes, ja, jag håller med. Jag är lite förvånad att vi faktiskt kan producera soldater trots att vi nyss uppgraderade till den nya varianten, men vad vet jag, de kanske redan har pumpat ut det. Vi behöver lite Toad Artillery, vilket vi producerar väldigt starkt. Här tog de lite stater, men det hände ingenting i själva World Tension. 100 000 infantry equipment. That's a good start right there. Anser du att du är färdigproducerad så vi kan lägga till en till unit? Ja, det är ju inte allt för långt ifrån. Så, nu kan vi ha mer fabriker. Resource gain, det är redan kassor i skrik i landet, men vi kan göra att de blir mycket effektivare i fabrikerna. Så varenda fabrik vi har är 10% effektivare. Och hur många fabriker har vi? Ja, det är bara att räkna på totalfabrikerna. Ja, basically, när vi klickar på den så fick vi 11 mer fabriker. Så that's good math right there. Schwerpunkt. Ja, det är säkert något otroligt fantastiskt, men nu är det faktiskt så att det inte är Tyskland som ska hålla på med det med blitzkrig, utan det är helt demokratiska USA. Kan det vara så här att ni är intresserade av en försäkring? Nej, inte överhuvudtaget. Och i håll käften. Jag tyckte det dök upp något intressant. The famous German writer, member of the Lost Generation poet Erik Maria Remarque has released a new book, the first major work of alternate history in the German Empire. The story is a gripping tale about the life of a young Weltkrieg veteran trying to blah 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 tear the Roosevelt blah blah party blah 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 blah. Jag tror att det var en hint på det här spelet. Jag är väldigt säker på att det var det. Jag öglade lite och sen såg jag kommentaren längst nere. Med min sarkasmkunskap så borde det vara ungefär korrekt. Ska vi börja med mechanized? Jag menar, vi kommer ju hålla på med mechanized. Men här, reduce the head penalty for close air support. We don't need close air support, men det skulle vara lite roligt att komma ner med de här rocket-grejerna. Vi börjar mechanized för att det börjar närma sig att vi faktiskt ska börja pilla på den här grejen. Och det finns inget bättre än att pilla på saker. Ja, ni klämde bara ner ett eller andra. Men vad fan, Kingdom of Spain håller för sig för fan i liv. Det är ovanligt. Men jag tror, är det någon som ens skickar vapen hit? Vill ni ha vapen från oss? Det får ni inte, det är för dyrt. Jävla vad träskmark det är i de här områdena ändå. What the fuck? Vad är det här för mark egentligen enligt er? Jag skiter fullständigt i det. Visa här. Ja, det är desert. Men det här är ju desert. Man trodde att de här lilla färgskillnaderna skulle faktiskt betyda någonting. Är det här också desert då? Nej. Men det är väldigt mycket mud. Det blir perfekt. Då kan du köra fast motorcykel och inte komma en millimeter. Jävlar vad detaljerad gränsen har gjort där. Minister har egna tankar. Ja, han får helt enkelt försvinna. Det värsta är att vi börjar få slut på en minister. Oj, finns hospital. Perfekt. Då behöver vi inte investera i riktiga sjukhus nu när vi har de här låtsas. Det är ju perfekt för att få initiativet för att skada folk mycket bättre. Shit. Går vår manpower ens upp eller går den ner på grund av att vi producerar soldater? Den går säkert hem. Vad fan producerar ni medan jag väntar? Är det en vagn? Nej, det var det fan inte. Den lyxen får man väl aldrig. Jävlar vad vi måste få igång de här misterfabrikerna. Perfekt. Engineering company igång. Då kan vi egentligen börja gräva ner oss. Det kommer ju att göra den där lilla extra pushen jämt för att kunna ta oss in i de här träskmarkerna som heter hela Mexiko. Jag menar, grejen här, ni måste lära er någonting här och det här är väldigt viktigt. Ni behöver inte bygga en mur för att hålla ut ett land om landet inte finns. Thinking face. Så om vi bara plockar bort Mexiko från världens existens, ja då behöver vi inte bygga en mur till Mexiko. Tänk vad pengar vi kommer spara. Och det finns säkert massa människor där vi kan använda för att ersätta alla miljontals människor som dog i kriget. Det är bara att vi gör att vi registrerar människor efter att vi ockuperar dem. Och då kommer det ju bli en net gain of zero. Annars kan det nog vara väldigt dåligt. Spendera 100 points för att få 110% party popularity. Jag ska fan inte ha någon policy. Spanjorfotot ska vara med i varenda tidning vi får tag i. Att de aldrig lär sig. Undrar hur vår armé ser ut lite mer detaljerat. Vi är lite snabbare på att gå framåt. Vi är jävligt dåliga på att se i mörkret. Ja, det kan ju vara på grund av att alla tycker att vår fantastiska ledare är så cool med sina briller, så att det har ju ökat försäljningen med de där jävla pilotbrillerna med 600%. Problemet är att det är solbriller som är svarta i mörkret. Då är det inte lätt att se längre. Advanced Computing Machine. Ja, det är ju väldigt bra rabatt, så den tar vi också. Utnyttja rabatten till sin fulla. Händer mer soldater som vill dö. Halleluja, mamma. Vi hiver in er där på grund av att ni har så konstig gräns ni ska gå igenom. Vi ska besegra i Kanada. Och ja, det var bra att ni påminner mig. Nu ska vi nämligen hitta en anledning att få in i Mexiko. Hur låter att ni har alldeles för stor sombrero-export och vi stödjer en fri marknad där vi kontrollerar den till 100%?
That sounds about right, va? Ah, perfekt. Ingen kan säga emot. Inte med det flinet. Vi kanske behöver spara lite poison nu när vi fabricator. Eller så skiter vi ett fullständigt. What to choose? Alltså, här ökar ju vår unity, så why the fuck not? Att få mer folk enade om att jag är bäst, det är ju bäst med att vara enad. Vi vill nog ha armor på grund av att det här är ju... Det är ju equipment allihopa, men det här är ju armor och vi kommer ju snart vara i piller på en stridsvagn. Och då kan vi ha super mega fantastico stridsvagn. Åh nej, fantastico! Jag börjar ju låta ju mexikanare! Ja, det är nästan så jag får böta över mig själv till andra sidan landet. Så att ni kan attackera mig istället. Portugal, wow, vad håller ni på med? Portugal declares war on bla bla bla. Okej, ni börjar inse att ni ska löpa. Independence Day, also known as the 4th of US, ceremony took place across the country. People remember the freedom which were once theirs, but which were taken from them during the Civil War. Jag vet inte vad ni pratar om. Det är ju demokrati. Jag säger ju att det är. Och skulle jag ljuga för er? Nej, just det, precis. Jag menar, ingen människa skulle ju... Det skulle ju aldrig varit krig i världshistorien ifall de var dåliga. Ja, just det, thinking face. Because that's how it works. Jag menar, folk hade ju inte dött ifall det inte var bra. Vi hade ju inte blivit utnyttjade av hemska monarker ifall det inte var inom vårt bästa intresse. För det var ju dumt. Oh, I love... Jag älskar alternativ logik. Kingdom of Sweden, ja fan. Ja, för är ni fortfarande... The Åland question. Oj, ska ni, vänta. Nu, ni vet ju att det är Mr. Ruske ni håller på och söker konflikter med honom nu av Sverige. Ni är medvetna om den faktorn. Oj, det verkar mörda och dö här borta. Det är jag intresserad av att se. Serbien och The Iron Guard. Vad fan, Åstra är ju starkare än någonsin. Jag trodde att ni var uppdelade i 63 000 delar. Jag antar att Habsburg inte kommer ge sig. Åh, blitzkrig. Mycket, mycket, mycket trevligt. Det blir perfekt i fikat. Kampgrupp. Ja, yeah, whatever. Det kan säkert skriva någon bra bok om det första. Vad är min kamp egentligen? Jo, min kamp är att... Vänta, jävlar vad de ökar world tension. Min kamp att ta bort demokratin. Det blir perfekt. Min kamp att sätta på mig vänsterstrumpan på morgonen istället för den högre. På grund av att annars så har jag några jävla tics i huvudet enligt varenda doktor som någonsin har tjänat pengar på säget. 7 miljoner. Ah, shit, det är bara 8 miljoner. Vänta, har vi så kraftigt ökat vår stridsvagnsindustri? Holy shit! Då ökar vi ännu mer. We need more tanks. Och sen behöver vi more tanks. Sen måste vi börja komma ihåg och börja pilla och mecka på det här mechanized. Ah shit, it's gonna be a bamboozle now, isn't it? Hur många fler kan vi börja köra samtidigt? Åh, många fler. Så kan vi börja köra samtidigt, så får det bygga ihop. Perfekt, mer soldater, mer folk som kan dö. Har vi fixat er? Är ni okej förresten? Ja, ni är en 20, det är helt perfekt. Hur är våra stridsvagnsnisser här som är vikingbåt? Ja, ni är okej, men ni har inte haft in någonting här än. Oh, men but you guys will need some equipment. Jag menar, ni blir ju inte lika snabba med det här. Hur mycket tappar ni i fart? Organization, ni verkar inte tappa någonting i fart. Men de här då? Eller så har jag bara helt enkelt glömt bort vart det är fart. Infantry equipment. Det skulle göra attacken på flera ställen mycket bättre, vilket är helt perfekt. Field hospital är helt onödigt. Varför ser jag inte att farten blir påverkad? Eller så kollar jag väldigt fel. Ja, whatever. De här är bra på grund av att då vet vi när de kommer att attackera. Kan vi attackera tillbaka, men vi tappar organisation lite piercing. Det gör vi med allihopa. We need the piercing. Men samtidigt, entrenchment. Oh, det fungerar faktiskt på den faktorn då. Det ökar ju till och med hard attacken väldigt smått. Men det skulle vara bra ifall vi bomber upp. Eller så skiter vi det fullständigt i det här. Men så länge vi inte tappar piercingen så är det det viktigaste. Jag menar soft attack plus 20. Och jag menar hur mycket attack har en sån här? Soft attack plus 20. Yeah, you see it's good. Supply use organization. Jag antar att det faktiskt är bra med lite mer soft attack. Vi kan börja med dig och börja slänga in allihopa. Sen ska vi lägga in de här fina mekanikerna. Så kan vi säkert få den här stridsmaskinen att rulla otroligt bra. Mer construction speed. Ja, vi bygger ju alldeles för långsamt. Vi har väl bara 600 000 fabriker. Oh, vi behöver bygga 600 000 fabriker. Vart behöver ni städer? Mätt ute i öknen. Perfekt. Bygg lite här och där. Jag har planerat ut den här byggningen. Så ni behöver inte oroa er. Jag är ju för fan president. Och jag menar demokratiskt uppröstad president. Vi har ju till och med en enstaka människa som står framför oss flagga. Och det är bara för att visa att vi står för varje individ. Och den individen är mig. Vilka policy skulle vi kunna göra? Hur mycket är maxbefolkning vi kan hiva ut i armén? 25%! Det kommer troligtvis inte hända jävla överrörslöd. Det kan faktiskt vara värt att öka vår lilla
skjuta flöjt. Alltså, vi har inga decisions vi kan göra i landet på grund av att vi är för trögfattade, men det är väl ingen nyhet för majoriteten av er i alla fall. Serbien har kapitulerat.